Och Jens Marlin tror väl känd i förrjun i Nogvar, men nu är det som varit känd i Danmark. Att han har Grand Prix. Hur var det? Ja, det är så nytt för mig nu att det är för vissa ska jag vänja möta på Ankramata. Att det bara en sanker. Nu ska det bevisa att det är ganska mer eller förhoppningsvis. Vi att jag kan förändra och spela fler konserter och så det är utvecklat det här för att jag hade förhoppningsvis starten på förnuftet. Ja, förhoppningsvis, men jag har inte för häska hvis jag säger att du har funnit några gånger samsvarspartner nu att de har Grand Prix. Ja, fick det en Grand Prix kan man säga. Ta i namnet jag mer blev sätta och där så vistas det att omkring kan för det är och tant musiken där tonlagen och ja så fick jag uppringa härifrån och så är något inte hänt så ändå men det är inte planlagt det än men vi där vet. Hur ser det att vi en så stor show som det danska Grand Prix var? Ja. Jag var inte gång så eller så fisk. Först när på YouTube i arma släpp till det. Så tar det för gång så är det så intens som man vet att för livsdag. Och det också jag som vad hände. Vet det tycker att det täcker natur gör man har det såttnar kan man säga. Men det är ju spännande var det. Det är inte snack om det och störst. Då slapp du inte vara för att det första omfärden och var så vanbrott nattna det. Nej. Jag visste det att jag vet att det gör stockare och jag vet jag vinner Melodi Grand Prix inte vänta att vinna för mig. Det är snägt vann man kan vinna och nu fick jag flest stämmer. Det är att vinna för mig. Vad var det som nästa för det här? Jag kan nog kommer jag spela för till jag var i Charlie när jag kan börja ner förhoppningsvis juni julemanna. Men som sagt det är inte fastlagt 100% men det är på ett öttenal ner. Så satsar vi på att det blir också och förnuftigt i juni kanske ringas det för julemanna. Det var spännande.